Hej och välkomna till en kort presentation utav det här projektet, The Making of a UX Designer. Jag heter Mattias Posar, det är jag som har gjort de här intervjuerna och satt ihop projektet. Och det kommer sig av att jag ett år sedan började plugga UX-design här i Göteborg. Och ämnet var nytt för mig, jag var osäker på vad som var viktigt och högprioriterat, vad jag borde fokusera på, vad jag kunde ignorera, vad jag inte borde stressa så mycket över och så vidare. Och jag hade gärna velat ha tillgång till en eller några personer som hade gått igenom samma resa som jag, men som var längre fram, som var mera kunniga, mera erfarna. Som jag kunde se, okej, det är ungefär den här inriktningen som också jag är intresserad av, och då kan jag tänka så här kring utbildningen och vad jag fokuserar på. Och det finns ju jättemycket lärorika resurser som man kan ta del av, men inte en sån tydlig mentorskap eller någon man kan följa hela vägen. Så därför föddes det här projektet. Jag gjorde ett open call till min klass som består av 30 personer ungefär. Och 11 utav dem ställde upp på en intervju. Och då har jag gjort en intervju med dem och ställt samma frågor till alla. Och min förhoppning är då att kunna följa dem genom åren, så att senare när de väl har gått ut och tagit examen och sen börjar jobba och så vidare. Hur utvecklas de? Hur ser de tillbaka på sin utbildning och sin karriär och hur har de tänkt? Så att det här är första steget i en längre process, hoppas jag. Först och främst vill jag tacka mina kamrater som har ställt upp på intervjun och tack för visat förtroende att jag har kunnat få göra de här intervjuerna med er. Trots att vi har haft gått samma kurser och samma erfarenheter så har vi dragit lite olika slutsatser och erfarenheter och våra fokus skiljer sig, vilket har varit väldigt intressant att se. Och det hoppas jag även är intressant för andra som kanske börjar sin UX-bana just nu. Så om du är ny inom UX eller något näraliggande fält och du tycker att de här intervjuerna är användbara eller inte användbara, du får jättegärna lämna en kommentar, kontakta mig via på LinkedIn eller via e-post eller på YouTube. Jag tar jättetacksamt emot alla kommentarer. Det här projektet ska ju löpa över flera år, så att allt jag kan få reda på som kan förbättra processen är ju asbra. Tack så mycket till mina kära kamrater på UX22 på IT-högskolan i Göteborg för att ni ställde upp på det här. Tack till dig för att du tittar på det här. Och om du lämnar en kommentar, tack extra mycket. För mig som intervjuare, det är såklart mycket lättare att ställa frågor än att svara på dem. Så att för att det ska bli rättvist så ska jag ta och läsa alla frågor och försöka besvara dem själv. Lite korthet så här. Berätta, vem är du och vad bra att veta om dig? Jag heter Mattias Posar, jag är född i Polen, uppvuxen i Sverige. Har bott i Göteborg sedan 20 år tillbaka. Jag är utbildad som fotograf och konstnär. Jag har de senaste 8 åren jobbat som projektledare och samordnare på konstnärernas kollektivverkstad här i Göteborg. Samtidigt som jag har jobbat som frilans med att undervisa inom arkitektur, fotografi och lite andra saker. Och haft mitt egna konstnärskap vid sidan av. Beskriv vad UX-design är för någon som inte vet. UX-design, User Experience Design, handlar om att identifiera vad är det för problem folk har och hur kan vi lösa det på bäst sätt. Det är kortfattat. I det här så är det inkluderat då att man ska göra research, det vill säga observationsstudier eller intervjuer eller enkäter eller tester på mobiler eller vad det nu kan vara för någonting. Och sen få en process där man ska hitta den bästa lösningen och testa den här lösningen så att man hela tiden har användaren i fokus. Tanken är att man inte ska vara ett designgeni som designar helt efter eget huvud, utan faktiskt basera det här på undersökningar och i samtal med en användare. Och inom en organisation så är man också då användarens röst, är det tänkt. Vad utmärker en bra UX-designer? Det kan finnas lite olika UX-designers. Fältet är så pass brett så att vissa jobbar med research, andra formgivning. Men det de har gemensamt skulle jag säga är att de är ödmjuka, de är villiga att lära sig och lyssna av andra. De har lätt för att samarbeta med andra, vilket krävs. Och de har någon känsla för färg och form eller estetik överhuvudtaget. Att något ska flyta på. Det är nog de 3 grejerna. Och följdfrågan är ju då, vad gör dig till en bra UX-designer? Det som gör mig till en bra UX-designer är att jag har en ganska bred kunskapsbas att stå på. Jag har lätt för att identifiera problem och se mönster. Jag tänker ganska systematiskt. Jag är väldigt pedagogisk när jag vill. Och jag har ett bra estetiskt sinne. Det är nog mina starka sidor, tror jag. Hur kom det sig att du pluggar UX-design? Det som lockade mig till UX-design var att UX verkade vara en jätterolig blandning utav etnografi och antropologi, designarbete och IT och problemlösning. Så att det kändes ju som att det var ju en bra kombo. Har min uppfattning om vad UX-design är ändrats under det första året?
Det har det väl, men det här tror jag är mycket utbildningsbaserat. Vi fokuserar väldigt mycket på skärm. Så att det är mycket appar, det är mycket dataskärmar. Medan det jag tänker kring UX-design handlar ju också mycket om servicedesign. Så att mycket ett steg bak, så att mer om helheten. Hur ser hela tjänsten ut? Det kan vara så mycket, men verktygen för att analysera dem är samma. Men i skolan så har vi framförallt fokuserat på skärm. Och jag trodde inte att det skulle vara så mycket betoning på skärm. Typografi, allt det här. Men det var kanske också lite önsketänkande från min sida, för att i och med att jag redan jobbat med grafik och typografi sedan innan, att jag hoppades att det skulle vara mer av andra saker. Beskriv något som du är nöjd med som du gjort första året. Det kan vara ett projekt eller en erfarenhet eller insikt. Då har vi väl två saker. Insikten att jag är ganska bra när det gäller grupparbeten. Vi har jobbat agilt och i Scrum hela tiden, så att jag har varit Scrum Master flera gånger och det har varit lyckat och framgångsrikt. Jag har inte fått skäll i de anonyma utvärderingarna. Det känns ju bra och överraskande, för jag har aldrig riktigt sett mig själv som en teamplayer på det sättet. Erfarenhetsmässigt, det som har varit intressant har varit att till exempel följa med när folk shoppar i en matvarubutik och mappa ut det och se vad är det för punkter de hänger upp sig på, vad funkar inte, och göra en sån customer journey. Det var väldigt lärorikt. Det är ju läskigt att göra för att man måste ju ragga upp folk och sådana saker, men det var väldigt kul att genomföra dem. Har något varit särskilt svårt eller utmanande det första året? Det är nog grupparbetena, skulle jag säga. Vi är ett gäng designstudenter som alla ska jobba i ett team och ändå fördela uppgifter på olika kompetenser som vi ännu inte har. Det gör ju att grupparbetena blir utmanande, och som sagt, det var ju lärorikt, men det var svårt. Om du hade kunnat ge ett råd till dig själv innan du började plugga, vad hade det varit för råd? Jag gav ett råd till mig själv innan jag började plugga, och det var att jag skulle släppa alla andra projekt, bara fokusera på det här, inte läsa jättemycket böcker, en bok i taget, en kurs i taget, göra klart allting. Och det höll jag väl i någon månad eller två. Men sen ganska snart så det är så mycket som är intressant, så att jag började läsa mycket brett och gå andra kurser och lite sådana saker. Och det är ju kul, men det är inte så användbart. Så rådet hade varit att läs de här basic-böckerna och gör basic-övningarna, greppa dem till en början och traggla igenom det. För att även om det är intressant att läsa om bygger du business case för service design inom medelstora organisationer. Alltså det är sjukt intressant, men det är inte användbart för en förstaårig student på UX. Så släpp de här avancerade grejerna, fokusera på det som är basic som du kan implementera och testa och lära dig av nu. Så lägger du mycket bättre grund. Vet du vad du skulle vilja jobba med efter utbildningen? Det viktigaste tror jag för mig är att det jag jobbar med ska vara intressant på något sätt. Det ska vara utmanande, intellektuellt, kreativt. På något sätt ska det vara utmanande. Det behöver absolut inte vara glamoröst. Jag tror de här stora avancerade myndighetssystemen eller business-to-business-systemen eller sjukhussystem, sånt tror jag, de har ju jättestora behov, och sånt hade ju varit väldigt intressant att jobba med. Så det behöver absolut inte vara glamoröst. Men det ska vara intressant. Om det sen är inom det statliga eller på en konsultbyrå eller på ett forskningsinstitut, det beror ju på situationen. Så länge jag kan applicera det jag har lärt mig i utbildningen och komma till användning på ett sätt som liksom stimulerar mig och som är användbart, så är det nice. Och motfrågan är, finns det något du absolut inte vill jobba med? Jag tror man får bedöma det från fall till fall. Det är svårt att säga nu. Det finns ingen bransch där jag på rak arm skulle säga så här, men det här känns inte intressant. Det finns ju något lärorikt i stort sett allting. Sen känns det väl kanske mer moraliskt tveksamt om jag skulle jobba med bättre interface för en app som jobbar med slavhandel, eller få folk att gambla bort sina pengar, eller bli beroende av cigaretter, vad vet jag. Men det får vi bedöma från fall till fall. Men intressemässigt så finns det jättemycket att lära sig även av omoraliska eller amoraliska businessområden. Och var den gränsen går, det är lite luddigt. Men jag hoppas att jag har tillräckligt mycket ryggrad för att säga nej ifall det är något som verkligen går emot mina värderingar. Sista frågan, på mindre än en minut. Beskriv en typisk arbetsdag våren 2027 och hur ska jag nå dit? Den här frågan är ju rolig att ställa, men den är helt hopplös att svara på. 2027, då har det gått 3 år efter examen. Så att jag är kanske i någon typ av mera seniorroll. Kanske design lead någonstans. Eller så är jag en konsult bland många. Men
idealiskt sett så jobbar jag någonstans där jag kan fritt styra över varifrån jag jobbar. Och jag har någon typ av kontroll över vilka typer av projekt jag jobbar med. Så att jag är i en position att säga nej till en del saker, men såklart inte till allting. 3 år in, det är inte så lång tid. Hur som helst, om du tyckte det här var intressant eller om du har frågor eller kommentarer, kontakta mig på LinkedIn, skicka ett mail eller likea videon, vad vet jag. På återseende.